6109 eller 6140. En butik kostar små oliver 4 kronor per hekto. Priset i kronor om man köper x hekto kan skrivas med formeln y är lika med 4x. Vad kostar 2,5 hekto oliver? Ska vi väl titta här. Där. Så. Så har vi i order då. Har vi 10 kronor. B. Hur mycket oliver kan du köpa för 14 kronor? Som jag skulle titta där. Där är det. Så det ska vara 3,5 hektogram. C. I en annan butik kostar oliverna 5,5 kronor per hekto. Vilken formel beskriver detta? Så har vi y är lika med 5,5 per hekto. Så.